Tjena på er och välkomna hit. Ni ska vara väldigt välkomna. Salla, salla, jävla, mila, amma, alamma, hivalemma. Det kom en liten dvärg och sa att han skulle jaga mig upp på ett berg. Men då höjde jag rösten och sa: hör du din lilla dvärg, akta så jag inte sparkar in din märg. Tjena på er, nu ska jag visa mitt exklusiva sätt att städa badrummet. Jag brukar göra så här, va? Så här gör jag när jag städar mitt badrum. Men det är inte alla som tycker att det är så bra, va? Man får bort allt damm. Sen när man är klar, då är det bara att låta det torka.